Vi ska idag börja med att titta på derivaten för linjära funktioner. Och då är det ju så här att linjära funktioner kan man ju beskriva med ekvationen y är lika med k gånger x plus m, där k då är lutningen. Och derivata är ju lutning. Så för att linjära funktioner får ta reda på derivatan för dem så behöver man bara läsa av k-värdet. Och derivata har vi kollat på lite. Vi har räknat med digitala hjälpmedel och fått fram derivata. Och vi har sagt att det är lutningen i en viss punkt. Och vi har även pratat då om när vi har momentanhastighet och medelhastighet. Medelhastigheten är ju under ett intervall. Medan momentanhastigheten det är precis i en punkt. Man låter alltså intervallet bli väldigt, väldigt litet. Så vi ska kolla på sen i kursen kommer vi att ta fram derivatan för den här funktionen. Y är lika med x i kvadrat. Men nu ska vi börja med linjära funktioner. Den här funktionen, y är lika med 2x plus 1. Den är linjär eftersom den här är ju en rät linje i den här grafen. Och den här, den har ju k-värde 2. Och då betyder det att lutningen för den här funktionen, den är 2. Och derivatan är också 2, för lutningen är lika överallt på en rät linje. Så, då är frågan då, vilken lutning har linjen y är lika med 2, den här, som är parallell med x-axeln? Det här är ju en rät linje, men den har lutningen 0. Och alltså är k lika med 0. Och då kan vi ju skriva den här som y lika med 2. Den kan vi skriva som 0 gånger x plus 2. Alltså är k lika med 0. Och den här lutar inte alls. Alltså är lutningen 0. Och derivatan är också 0 på den. Här har vi ett exempel. Då ska vi bestämma y' om y är lika med 2x. Okej, men här var k lika med 2. Lutningen är 2. Ja, då är y' derivatan lika med 2. På nästa uppgift, då ska vi bestämma f' av x om f av x är lika med 3x minus 8. Och det här är ju en rät linje som har lutningen 3, alltså k är 3. Så derivatan till den här f' av x, den är alltså 3. På nästa uppgift, då får vi en graf. Då ska vi bestämma den avbildande funktionens derivata. Och derivata, lutning. Och då beräknar vi alltså k-värdet för den här linjen. Och då kollar vi på, jag kan skriva exempel här, för den här uppgiftsnumret var från en gammal bok. Så jag tror inte den stämmer längre. Så jag skriver istället exempel på den här. Då ska vi se. Okej, vi vet att lutningen den är k och det är den vi ska reda på k-värdet. Men då har vi tidigare haft formen att y är lika med, k är lika med delta y genom delta x. Och då ska vi ta ut två punkter på linjen. Och om vi kollar här, okej, den här skär alltså y-axeln y lika med 3. Och vi vet att när vi skär y-axeln då är x lika med 0. Så då har vi punkten 0, 3. Sen har vi punkten, om vi går ett steg till höger, när vi x är 1. Okej, då vet vi att y-värdet är 5. Så då får vi punkten 1, 5. Och då så ser vi, okej, vi har gått ett steg i x-led, alltså är delta x1. Och det som hänt med y-värdet att det har ökat två steg. Så k, delta y genom delta x, delta y var 2 och delta x 1. Så då blir alltså k 2. Så derivatan i den här punkten, den är alltså 2. Så räta linjer, deras derivata, då läser vi bara av k-värdet. Så har vi funktionen y är lika med 2x. Ja, då är ju k lika med 2. Och då är det y' lika med 2. Har vi att f av x är lika med 3x minus 8. Ja, då är k lika med 3. Så alltså är derivatan f' av x lika med 3. Nästa gång så ska vi titta på derivatan för icke-linjära funktioner. Det är bland annat den här, den är icke-linjär, för det här är ingen linje utan det här är en parabel. Och om vi bara kollar på den här så ser vi att lutningen, ja, den förändras ju. Här är lutningen negativ, här lutar den inte alls och här är den positiv. Men det blir nästa gång vi kommer kolla på det.